Inga-Britt Ahlenius, om jag säger slöseri med skattepengar, vad tänker du på då? Då tänker jag nog framförallt på Gustav Möller, en gammal socialdemokratisk socialminister som har sagt att varje ineffektivt använd krona är en stöld från de fattiga. Stämmer det idag också? Det stämmer idag också. Och det skulle ju naturligtvis vara någonting som framförallt de kommunala tjänstemännen tänkte på varje dag i sitt värv.